Hallå kära bloggläsare. Tänkte göra ett videoinlägg nu. Berätta lite om mig själv. Så får vi se hur det blir. För en 2 år sedan gick jag ut med att jag var... Då kände man mer som en kvinna. Och det gjorde jag via min gamla YouTube-kanal. Som idag... Som person är jag väl glad, tillbakadragande, bra lyssnare, social. Vad ska man säga? Min fritid umgås med vänner, gillar att fotografera. Så jag gillar både att stå framför och bakom kameran. Jobbig uppväxt, ungdom och kommer i vuxenlivet. Men efterhand så har man lärt sig, varit med om mycket, både tragiska händelser och privata händelser. För ett antal år sedan så var jag ytterst nära och jag har det värsta av livet. Det var ett mycket svårt år för mig. Men efterhand så har man slått näven i bordet och kommit tillbaka. Och det har väl gett en trygghet och den person man är idag. Det var kanske det allra mest av att man fick en stöttning från sina vänner. Jag var en vän då. Sen nu när jag bloggar har jag haft lite olika bloggar på olika portaler. Började blogga på min en plats som heter bloggplatsen tror jag den heter. Sen har jag haft olika bloggportaler. Mondoblog som en svensk kändis som har haft, eller har den också nu, som äger den. Numera målaren, Maj Plosjö, som är chef för den. Så har jag varit på Nätstad och har varit på bloggar. Vad mer varit på? Så nu är jag på blogg för andra gången, tror jag.
På en stad så var jag väl i där något år, kanske knappt ett år. Kom jag rätt högt på deras listor. Låg på en 20:e plats, 18, 19 kanske. I Skåne tror jag det var. Och sen efterhand så blev man blockad. Jag vet inte varför, för man fick ingen svar när man skrev till dem. Och de ville tydligen bara ha kvinnliga bloggar på sin bloggportal. Så jag la ner min blogg. Mina två bloggar som jag hade där. Här är en modeblogg och sen en novellblogg som jag skrev mycket noveller i. Men jag har slutat göra. Denna startade jag väl förra året i februari, mitten av februari, 11 februari tror jag. Efter att en av mina samarbetspartner som ville samarbeta med mig. Då hade jag slutat på en annan portal, var väl på nästa dag jag slutat med. Jag höll upp en, kan man säga, 3-4 månader. Och sen startade den jag har nu. Så jag är inne på mitt andra år. Trivs jättebra med både bloggen och portalen. Och mitt budskap är väl att man ska väl ge rätt information till försöka förtydliga folks fördomar om oss människor som lever inom HBTQ. Och ibland har jag lite frågeställningar om just de ämnena. Och läser rätt mycket dagspress om vad det står om oss som tar upp. Och nästa dag så kommer en diskrimineringslag. Som gör att till den person som hotar och diskriminerar oss kan bli straffad. Som idag så kan man inte bli det, men från och med nästa år. Då början och mitten på nästa år, jag kommer inte ihåg. Sen annars så jag är arbetslös sedan en tid tillbaka, men söker jobb. Jag är väl aktiv sökande och söker inom servicebranschen. Man ska säga, det är inte alla företag som accepterar oss. Så man har ju lite, de har krav på oss vanliga arbetare. Och vi arbetare kan ju ha krav på dem. Då läste man att man kan ha krav på företaget och ledningen. När man är i den här situationen med, inom HBTQ. Och de ledningar, de här företagen som är emot de här och bråkar och har något bråk inom företaget. De ska man inte vara hos, för då accepterar man inte dig. Ja, vad ska man mer säga? Jag vet inte om ni hör musiken i bakgrunden. Det är en japansk musik. Trots här. Spännas. Det är en lite klassisk, mycket duktig pianist. Skriver mycket låtar. Vad ska jag mer berätta? Som ni ser så sitter en klänning. Ser ut så här.
Jag var rätt mobbad i skolan. Och det satte sina spår i att man gick ut med lite dåliga betyg. Kritik, som jag kan säga. Jag får ofta höra att man är att den bästa gruppen. Att vi är bästa admin i gruppen. Nästan höra dagligen om det. Jag trodde inte det skulle gå så bra när jag startade den. Men vi är uppe i snart 500 medlemmar. Så vi siktar väl på runt 1000 till årets slut. Om det går. Får jag återkomma sen någon annan dag. Puss puss.